När jag kom till Sverige för ett år sedan hade jag inget jobb. Jag hade inga vänner. Jag hade ingen fast vardag. Många dagar var tysta och tunga. Ofta visste jag på morgonen inte varför jag skulle gå upp. I den här berättelsen berättar jag hur mitt liv i Göteborg långsamt har förändrats. Du hör medvetet mycket enkel svenska. Svåra ord förklaras då och då på ett tydligt sätt. Så kan du lyssna bra och lära. Det första kapitlet utspelar sig i dåtid. Du tränar då den svenska dåtiden. Senare handlar det om mitt liv idag. Det handlar om arbete. Det handlar om fritid. Det handlar om rutiner. Det handlar om hur en enkel rytm gör att du känner dig hemma i ett nytt land. När jag kom till Sverige var allt nytt. Jag hade bara bott några dagar i Göteborg. Staden var stor och högljudd. Husen var höga. Gatorna var fulla. Jag kände ingen. Jag hade inga vänner. Jag hade inget jobb. Jag hade ingen fast plan för dagen. Varje morgon steg jag upp och visste inte vad jag skulle göra. Ibland låg jag länge kvar i sängen. Jag hörde ljuden utifrån. Bilar körde förbi. Människor gick till arbetet. Jag kände mig som om jag inte hörde till. Under de första veckorna lämnade jag sällan lägenheten. Jag var rädd för att göra fel. Jag var rädd för att inte förstå språket. I mataffären förstod jag inte många ord. Jag behövde lång tid för enkla saker. Det gjorde mig trött. Det gjorde mig osäker. Dagarna var ofta tysta. Jag pratade lite. Jag lyssnade mycket. På kvällen kände jag mig tom. Jag frågade mig ofta om mitt beslut varit rätt. Jag tänkte på mitt gamla liv. Jag tänkte på min familj. Jag tänkte på mina vänner. Allt var långt borta. Tiden gick långsamt. En dag kändes som 2. Jag hade ingen rytm. Jag gick sent och lade mig. Jag steg upp sent. Ibland åt jag inget varmt. Ibland åt jag för mycket. Jag rörde mig lite. Min kropp var trött. Mitt huvud var fullt. Jag visste att jag måste ändra något. Men jag visste inte hur. Jag försökte sätta små mål. En dag gick jag på promenad. Jag vandrade genom mitt kvarter. Jag såg kaféer. Jag såg parker. Jag såg människor som skrattade. Det gjorde mig ledsen, men också nyfiken. Jag började gå ut lite varje dag. Ibland bara 10 minuter. Ibland 20. Jag hörde svenska på gatan. Jag förstod enstaka ord. Ordet arbete. Ordet tid. Ordet morgon. Jag började gilla dessa ord. Jag skrev ner dem. Hemma läste jag dem igen. Jag började läsa en enkel bok på svenska. I början förstod jag nästan inget. Det frustrerade mig. Ändå läste jag vidare. Varje dag några sidor. Ibland läste jag samma mening 5 gånger. Sakta blev det bättre. Jag förstod mer. Jag gladde mig åt små framsteg. En gång förstod jag ett helt stycke. Det kändes bra. Jag började skapa fasta tider. På morgonen steg jag upp samma tid. Jag åt frukost långsamt. Jag drack kaffe. Jag tittade ut genom fönstret. Sedan gick jag ut, inte länge. Men regelbundet. Regelbundenheten hjälpte mig. Den gav mig stöd. Jag sökte arbete. Jag skrev ansökningar. Många fick jag inget svar på. Några var avslag. Det gjorde ont. Men jag fortsatte. Jag sade till mig att tålamod är viktigt. Jag lärde mig att inte fylla dagarna för mycket. 1 mål per dag räckte. Ibland var målet bara en promenad. Eller ett kapitel i boken. Eller ett samtal i butiken. Sakta kände jag mig säkrare. Staden blev mer bekant. Jag visste var jag köpte bröd. Jag visste vilka gator som var lugna. Jag visste var jag gärna var. Ensamheten försvann inte direkt. Men den blev tystare. Jag förstod att ett nytt liv tar tid. Att rutin inte är tråkig. Den är nödvändig. I slutet av de här första månaderna visste jag fortfarande inte hur livet skulle bli. Men jag visste en sak. Jag behövde en fungerande vardag.
Utan den kan jag inte bygga mitt liv i Sverige. Nu berättar jag något viktigt. Efter ett år i Sverige har jag fått en riktig vardag. I början hade jag ingen rytm. Jag hade ingen plan. Dagarna var tomma. Idag är det annorlunda. Jag har fasta vanor. Jag har lugn. Jag har struktur. Det var inte lätt. Det tog tid. Det krävde tålamod. Men det var mycket viktigt för mig. En vardag ger trygghet. En vardag ger stöd. Den gör livet lättare. Nu berättar jag hur en typisk ledig dag ser ut för mig. Sedan berättar jag hur en vanlig vecka i mitt liv ser ut. Så kan du se hur mitt liv har förändrats. På en ledig dag vaknar jag lugnt. Jag hör ingen väckarklocka. Jag ligger kvar i sängen en stund. Jag tänker på ingenting. Sedan stiger jag upp. Jag går in i badrummet. Jag borstar tänderna. Jag tvättar ansiktet. Efter det går jag till köket. Jag gör frukost. Den är enkel. Men den är god. Jag sätter mig vid bordet. Jag äter långsamt. Jag dricker kaffe. Jag tittar ut genom fönstret. Staden rör sig. Människor går till jobbet. Cyklar passerar. Jag känner mig lugn. Efter frukosten läser jag tidningen. Jag läser den på svenska. Jag förstår inte allt. Men det är okej. Jag markerar nya ord. Jag lär mig lite varje dag. Om vädret är bra tar jag på löparskorna. Jag går ut. Jag joggar. Jag springer genom parken. Luften är frisk. Min andning är lugn. Huvudet blir fritt. Jag springer inte snabbt. Jag springer regelbundet. Det gör mig gott. Om vädret är dåligt stannar jag inte hemma. Då åker jag till en sporthall. Där spelar jag tennis. Jag spelar med en kollega från jobbet. Vi pratar svenska. Vi gör misstag. Det är normalt. Vi skrattar mycket. Efter sporten är jag trött. Men jag är nöjd. Sedan är jag hungrig. Jag går till mitt favoritcafé. Jag går dit ofta. Jag beställer alltid samma mat. Personalen känner mig. De hälsar vänligt på mig. Caféet är något speciellt för mig. Det var en av de första platser där jag kände mig hemma. Vid mitt första besök såg jag en anställd där. Hon log. Jag var nervös. Jag blev lite förälskad. Det är min lilla hemlighet. Efter lunchen går jag antingen hem eller träffar vänner. Om jag går hem läser jag en bok på svenska. Jag läser varje dag, även om det bara är några sidor. Jag började med det mycket tidigt. Läsning hjälper mig mycket. Det hjälper mig att lära. När jag träffar vänner gör vi enkla saker. Vi går på bio. Vi går på promenad. Vi sitter i parken. Ibland dricker vi något tillsammans. Ibland går vi och bowlar. Bowling är extra roligt för mig. Det är avslappnat. Man behöver inte prata perfekt. På kvällen går jag hem. Jag gör det lugnt. Jag sätter mig ner. Jag mediterar några minuter. Jag andas långsamt. Sedan går jag och lägger mig. Den här lediga dagen är enkel. Men just det gör den bra. Nu berättar jag hur min vecka ser ut idag. Det är något speciellt för mig. För ett år sedan hade jag ingen riktig vecka. Dagarna var tomma. De hade ingen form. Idag är det annorlunda. Varje dag har en uppgift. Varje dag har sin plats. Det ger mig trygghet. Jag behöver inte längre fundera varje morgon vad jag ska göra. Jag vet vad som kommer. Det minskar min stress. En fast vecka är viktig för mig. Den hjälper mig att vara lugn. Den hjälper mig att fokusera. Den hjälper mig att känna mig hemma här. Nu går jag dag för dag genom min vecka och berättar hur min vardag fungerar. Måndagen börjar tidigt. Väckarklockan ringer. Jag stiger upp. Jag ligger inte kvar. Det har jag lärt mig. Jag går till badrummet. Jag gör mig i ordning. Efter det så äter jag frukost. Den är enkel. Det är bra. Sedan åker jag till jobbet. Jag arbetar nu i ett litet kontor i Göteborg. Jag har inget stort jobb. Men jag har ett fast jobb.
Det är viktigt för mig. Jag jobbar i kundservice på ett företag. Jag svarar på e-post. Jag ringer samtal. Jag hjälper människor med enkla problem. I början var jag mycket rädd för jobbet. Inte för uppgifterna, för språket. Svenska var svårt för mig. När jag kom till Sverige hade jag inget jobb. Jag visste inte var jag skulle börja. Jag skrev många ansökningar. Väldigt många. Ofta fick jag inget svar. Ibland fick jag ett nej. Det var frustrerande. Jag kände mig liten. Men jag gav inte upp. Jag gick också personligen till företag. Jag frågade efter arbete. Ibland var det pinsamt. Men det hjälpte. En dag fick jag en inbjudan till intervju. Jag var nervös. Jag förberedde mig väl. Jag talade långsamt. Jag gjorde fel. Men jag var ärlig. Jag sa att jag vill lära mig. Att jag vill arbeta. Det var viktigt. Några veckor senare fick jag jobbet. I början var allt svårt. Jag förstod inte allt. Jag frågade ofta. Mina kollegor hjälpte mig. De var tålmodiga. Nu är det annorlunda. Jag känner mina uppgifter. Jag känner rutinerna. Måndagen är en lugn arbetsdag. Jag arbetar steg för steg. Jag tar mig tid. På lunchen sitter jag med kollegor. Vi pratar om enkla saker. Om helgen. Om planer. Jag lyssnar. Jag pratar när jag vill säga något. På eftermiddagen arbetar jag vidare. Jag märker att jag blivit säkrare. Inte perfekt, men stabil. Efter jobbet går jag direkt hem. Måndagen är ingen social dag för mig. Den är en förberedelsedag. Hemma lagar jag något varmt. Jag äter långsamt. Jag tänker kort på vägen hit. På tiden utan arbete. På osäkerheten. Sedan släpper jag de tankarna. Jag är tacksam för min vardag. På kvällen går jag och lägger mig tidigt. Måndagen har sin plats i mitt liv. Tidigare hade den ingen. Nu har den det. Det märker jag direkt. Uppgifterna är samma. Arbetet är samma. Men jag är säkrare. När en kund ringer förblir jag lugn. Jag tar min tid. Jag förklarar saker med enkla ord. Om ett ord saknas beskriver jag det. Det fungerar ofta bättre än perfekta meningar. Mina kollegor märker det. De hjälper mig mindre än förr. Inte för att de är otrevliga, utan för att jag behöver mindre hjälp. Det känns bra. På tisdagen har jag ofta längre samtal. Inte planerade. De uppstår bara. Någon frågar mig något. Jag svarar. Sedan pratar vi vidare. Om arbete. Om små problem. Om saker som stör just nu. Jag gillar dessa samtal. De är normala. På rasten sitter jag inte still. Jag är en del av gruppen. Jag lyssnar. Jag säger något. Ibland bara en mening. Men den passar. Efter jobbet går jag inte direkt hem. Tisdagar finns för att rensa huvudet. Jag byter om. Jag joggar eller åker till sporthallen. När jag sportar tänker jag inte på svenska. Jag tänker inte på arbete. Jag rör mig bara. Det är viktigt för mig. Efteråt är jag trött, men klar i huvudet. Hemma äter jag något enkelt. Jag gör inget stort. Jag städar lite. Jag förbereder saker för nästa dag. På tisdag kväll gör jag inget speciellt. Och just det är bra. Dagen var tillräckligt fylld. Jag går till sängs och vet att onsdagen väntar. Onsdagen känns långsammare än de andra dagarna. Den dagen jobbar jag hemifrån. När jag började med det var jag osäker. Jag trodde det skulle kännas ensamt. Men så blev det inte. Onsdagen ger mig ro. Jag behöver inte ta spårvagnen. Jag behöver inte lyssna på världen. Jag är ensam med mig själv. Det gör mig gott. Jag börjar arbeta. Uppgifterna är samma som på kontoret. E-post, samtal, små problem. Men hemma arbetar jag mer fokuserat. Jag pratar mindre. Jag hör min egen röst. Det känns ibland konstigt. Då märker jag hur säkrare min svenska har blivit. Förr gillade jag inte mina egna meningar. Nu är det annorlunda. Jag hör dem och tänker inte längre på dem. På onsdagen ser jag också var jag fortfarande är långsam. Var jag måste tänka efter. Var ord saknas.
Jag skriver upp de orden. Inte många. Bara de som kommer om och om igen. Det är mitt vardagslärande. På rasterna går jag kort till fönstret. Jag tittar ner på gatan. Människor passerar. Var och en har sin egen dag. Min är lugn. Vid lunch äter jag ensam. Det stör mig inte. Jag njuter av tystnaden. Förr var jag rädd för sådana stunder, nu inte längre. På eftermiddagen arbetar jag vidare. Utan samtal. Utan ordljud. Jag är hos mig själv. När arbetsdagen slutar sitter jag kvar en stund. Jag reser mig inte direkt. Jag skiljer jobb och fritid medvetet. Det har jag lärt mig. På onsdagar går jag ofta en promenad efter jobbet. Inte snabbt, inte långt. Jag går genom mitt kvarter. Jag ser välkända platser. Det ger mig en känsla av tillhörighet. Sedan går jag hem. Kvällen är lugn. Jag läser, jag tänker, jag gör inget speciellt. Och just därför är onsdagen viktig för mig. Den ger balans i min vecka. Torsdagen är den mest aktiva dagen i min vecka. Det märker jag direkt. Det är mycket som händer på jobbet. Det finns många möten. Många samtal. I mitt team är torsdag temadag. Varje vecka har ett nytt tema. Ibland bär vi vissa färger. Ibland roliga kläder. I början kändes det pinsamt. Jag ville inte sticka ut. Nu hänger jag bara med. Inte perfekt. Men ärligt. Det räcker. Temadagen gör dagen lättare. Den ger energi. Efter jobbet är torsdagen långt ifrån slut. På torsdags eftermiddagen ringer jag nästan alltid min familj. Det är en fast ritual. Vi pratar inte länge. Men regelbundet. Jag berättar om min vecka. Om jobbet. Om små saker. De berättar om hemma. Dessa samtal är viktiga för mig. De påminner mig om var jag kommer ifrån. Och de visar mig hur långt jag har kommit. Efter samtalet känner jag mig lugn. Samtidigt har jag fortfarande energi. På torsdagar är jag sällan ensam. Jag träffar vänner. Eller jag går till en aktivitet. Ibland går vi och bowlar. Ibland sitter vi bara tillsammans. Torsdagen är ingen djup dag. Den är lätt. Det handlar inte om stora samtal. Det handlar om närhet. Om skratt. Om känslan att inte vara ensam. Jag går inte hem för sent. Men senare än andra dagar. På vägen hem tänker jag ofta på min familj. På mitt gamla liv. Och på mitt nuvarande. Båda hör ihop. Torsdagen förenar dessa två världar. Därför är den mest aktiva dagen i min arbetsvecka. För många känns fredagen som helg. För mig är det annorlunda. Många tror att fredagen blir högljudd och full. Hos mig blir det lugnt. Fredagen är en av de mest avslappnade dagarna i min vecka. Kanske den lugnaste. På jobbet märker jag det direkt. Allt går långsammare. Ingen har bråttom. Saker som kan vänta, väntar. Jag gillar den stämningen. Den tar bort press. Fredagen tvingar mig inte till något. Efter jobbet går jag inte hem. Jag har en fast ritual. Varje fredag går jag till observatoriet. Det är en speciell plats för mig. Där är det tyst. Där är det mörkt. Jag sätter mig ner. Jag tittar upp. Jag tänker inte mycket. Jag mediterar. Inte länge. Men medvetet. Jag andas lugnt. Jag släpper veckan. Jobbet. Samtalen. Ljuden. Allt stannar utanför. I observatoriet känner jag mig liten. Men inte vilsen. Snarare lugn. Stjärnorna påminner mig om att inte allt är viktigt. Att tid är relativ. Att problem blir mindre. Efter meditationen går jag långsamt hem. Jag pratar knappt. Jag lyssnar på ingen musik. Jag njuter av tystnaden. På fredag kväll behöver jag inget mer. Inget möte. Ingen distraktion. Jag är med mig själv. Fredagen stänger min vecka. Inte högljutt. Utan stilla. Och just det gör den så värdefull för mig. På helgen är allt annorlunda. Samtidigt känns mycket bekant. Jag har redan berättat hur en ledig dag ser ut för mig. Helgen känns liknande, men den ger mer utrymme.
Fler möjligheter. På lördagen har jag ingen fast plan. Jag går upp senare. Jag låter dagen komma. Ibland stannar jag länge hemma. Ibland går jag ut. Jag gör saker som jag inte hinner under veckan. Jag handlar mat. Jag städar. Jag fixar små saker. Ofta träffar jag vänner. Inte planerat. Spontant. Vi går genom stan. Vi sätter oss på ett café. Vi pratar. Ibland pratar vi om ingenting viktigt. Det är skönt. På lördagen får dagen vara öppen. På söndagen blir allt långsammare. Söndagen är min. På söndag går jag ofta till bondens marknad. Jag gillar stämningen där. Det är lugnt men levande. Människor strosar mellan stånden. Det doftar bröd, frukt och kaffe. Jag köper färska saker. Grönsaker. Frukt. Ibland blommor. Jag pratar med försäljare. Korta meningar. Vänliga ord. Det är bra svenska träning. Sedan tar jag en promenad. Jag går utan mål. Jag tänker på veckan. På det som varit. Och på det som kommer. På söndag förbereder jag mig inombords för den nya veckan. Inte medvetet. Det bara händer. På kvällen stannar jag hemma. Jag läser. Jag funderar. Jag går och lägger mig tidigt. Helgen är inget äventyr. Men den ger mig kraft. Den stänger cirkeln. Och den visar mig att min vardag nu är hel. När jag berättar allt detta låter min vardag kanske inte speciell. Det finns inga stora händelser. Inga spektakulära ögonblick. Men just det är viktigt. Denna vardag bär mig. Utan den skulle mycket inte fungera. Genom denna fasta rytm kan jag lära mig svenska. Inte på lektion, utan i verkliga livet. I samtal, i små situationer. Genom denna vardag har jag hittat vänner. Långsamt, utan press. Bara för att jag finns. Genom denna vardag har jag tid för min familj. För telefonsamtal. För närhet, även på avstånd. Utan struktur skulle det försvinna. Vardagen ger mig också rum för sport. För rörelse. För min kropp. Det håller mig frisk. Kroppsligt och i huvudet. Förr hade jag ingen vardag. Jag hade bara dagar. Nu har jag ett liv. Det är lugnt. Det är enkelt. Men det är stabilt. Och just denna stabilitet har hjälpt mig att landa i Sverige.